Hej, nu har vi kommit till att du ska få det. Du får en graf och du ska bestämma att vilken funktion har den här grafen. Och för att göra det så behöver du nog använda dig av den här formen. Y är lika med kx plus b. Där konstanten b säger var skär linjen y-axeln och k, riktningskoefficienten, säger hur mycket lutar linjen. Funktionen, det är ingen skillnad, skriver du f av x eller y. Jag kallar det här nu då till y är lika med, så ser det likadant ut som jag skrev där. Börja med var skär linjen y-axeln. Jo, den här linjen skär y-axeln i tvåan, i plus två. Så det här kommer alltså sluta med plus två. Och så har jag mitt x. Och sen funderar jag ut att vad är riktningen, vad ska stå där framför. Sätt pennan i tvåan. Precis som när du ritar linjen går du ett steg till höger. Och så funderar du, vart ska jag gå för att komma till linjen? Hur många steg? Och ska du gå uppåt eller ska du gå neråt? Jag går uppåt så riktningen är positiv. Det är en stigande linje. Och jag går ett steg uppåt. Alltså den här har riktningen plus ett. Så för ett steg till höger går jag ett steg uppåt. Ett steg uppåt är alltså plus ett. Ett steg till höger, ett steg uppåt, alltså plus ett. Så det ska stå plus ett här framför, men plus ett brukar vi inte skriva ut. Så den här linjens ekvation är x plus två. Följande, börja igen med y är lika med. Och så igen, titta först, var skär linjen y-axeln? Jo, den skär den i minus 3. Så jag kommer minus 3 där efter. Och sätter jag ut x där och sen funderar på riktningen. Pennan i minus 3 går ett steg till höger. Nu ska jag igen gå uppåt för att komma till linjen. Det vill säga den här riktningen är också positiv. Men jag går en, två steg. Alltså jag går plus 2 för att komma upp till den. Alltså den här riktningen plus 2. Så den här linjens ekvation är y lika med 2x minus 3. Skärningspunkt med y-axeln och riktningen. Så har jag den tredje, y är lika med. Börjar igen med skärningspunkten med y-axeln. Den skär y i 0, så i princip nu borde jag skriva plus 0, men det är onödigt så lämnar jag bort. Så då har jag bara, utan konstant så det är bara någonting framför x. Och så tittar jag igen, pennan vid nollan, vid skärningspunkten med y-axeln, går ett steg till höger. Och nu ska jag gå två steg neråt för att komma till linjen. Alltså, den här riktningen är minus 2. Så linjens ekvation är y lika minus 2x. Så alltså, riktningskoefficienten positiv, då är den stigande linjen, den går uppåt. Riktningskoefficienten negativ, den linje som går neråt. Lycka till med att komma på ekvationerna för funktionerna.